Hösten har anlänt här i Jailbreak. Och vi ska ta och köra igång här på däkten som en fånge. Och kolla, de har gjort en helt ny klädsel till det här. Trevligt, trevligt. Vänta du, har vi olika nummer på tröjan? Eller är alla är 17? I alla fall, vi tar och sticker ut härifrån. Och det har kommit en hel del nya saker. Och först och främst är det såklart det här underbara hösttemat. Alltså vilken färg på allt. Det är så här gult gräs. Det löven har börjat falla från träden. Det finns varmluftsballonger plötsligt. Och säsong 12 verkar börjat. Men jag brukar inte hålla koll på säsongen ändå. Så vi ska i alla fall prova på om vi kan... Nej, kom igen. Jag vill ju åka med. Kom igen, va? Kan vi åka i dem där eller? Men vi kan köra bort hiset bort. Jag tror att det finns en ny sak här inne. Ja men checka in den här. Den är inte helt ny den här, utan det här är bara en uppgraderad version av militärhelikoptern. Och den kostar 1 miljon. Vi tar och köper den helt enkelt. Okej, man kan skicka om taket. Nice, alltså jag tycker om stilen på det här. De har gjort den så detaljerad, hela insidan och allt. Så, vi har en hel kontrollpanel, det är typ 6 säten där bak. Och det här är en militär helikopter, så vi har också missiler och bomber. Så klart, vi kan, ja, måste vi betala för det. Men sen kan vi skjuta missiler. Jag tar den där snubben där nere. Kommando polisen. Yes, ett skott. Ja. Och sen kan vi också släppa bomber, så vi kan prova här. Alltså det är rejält utrustad den här. Tror det eller ej, men det här är inte den enda nya militärsaken. Om vi tar och stiger bort hit till flygplatsen. Här, vi tar ett privatjet till andra sidan kartan, så ska jag visa vad vi har fått. Jag har inte ens kollat in på det här privatplanet. Det här är inte nytt för sig, men alltså schysst att man kan flyga över så här. All right, superbacken. Härligt. Då ska vi se. Här vart har vi en riktigt god bit. Så att det här är militärplanet, fast de har också gjort om det här. Så att det är mer detaljer på den. Det är en insida. Och jag ska se om vi hoppar in här. Är det någon skillnad på hur den åker? Wow! Okej, jag bara kan skjuta ner på däckten. Det känns rätt likt tidigare, men jag tror att de ska ha gjort om något av det. Hittills missar, ska man köpa. Ah, vet du, de är värmesökande. Kolla nu, så om vi hittar en fiende så kan vi helt enkelt avfyra missiler som kommer... Wow, följer jag efter dem. Okej, kanske totalt. Kom igen då, där har vi en target. Och sen, nej, svårt bara. Så här. Ja, nu vet ni varför jag inte utbildar mig till stridspilot. Alltså, det här skulle vara alldeles för snurrigt jobb. Kom igen, vart har vi dem? Oh, helikopter i sikte, nu ser jag lite bättre för att idag. Kom igen. Nej. Träffar jag dem? Åh nej, jag vet inte. Åh nej, nu har jag satt mig riktigt i klistret här. Hur ska jag komma loss? Nej. Oj. Åh, tack så mycket. Den som jag fick skjuta ner började försöka hjälpa mig. Jag känner så här fluga som försöker ta sig ut genom ett fönster. Okej, nu ditt sikte. Ej. Vänta, träffade dem. Yes, jag träffade dem. Man ska hitta för att hela bilden vänder och vrider. Men alltså, okej. Jag tror att jag lyckades. What up? Jag vet inte vad man håller på att göra där borta. Men riktigt nice nytt stridsplan. Nu ska vi se om vi hoppar ut. Så kanske vi kan flyga upp på ballongen här. Oh yeah. Mm-hmm. Kan man? Ja, man kan landa i ballongen. Och ska man ta och avnjuta höstfärgerna här på den vackra nivån. Okej, vad mer har vi då? Va? Dog jag det där? Det är ju precis som 12 nu. Ska vi gå och kolla in på de här sakerna. Och temat är ju då alltså militär. Här har vi det. Season Pass kostar 400 Robux. Oj. Tar man sig då till nivå 10 får man så den här godbiten. Ja, sådär. Kan man köpa sig igenom för att jag kommer inte hinna köra allt där. Men kan man prova på ett litet rån och bara se hur mycket XP man får. Förmodligen tar man inte till 10 i dagens video. Men en och annan nivå hade inte suttit fel. Let's get out of here. Nej. Två poliser. Nej, hörni, inte okej. Hur gör man i en sån här situation? Sablar. Jag kan inte spåna något heller för att... Ni ska få era campers. Så jag tränade hårt i finkan. Rymde därifrån. Och med vapen i hand så är det nu dags att få hävd. Okej, först och främst måste vi hitta poliserna. Och de är förmodligen där rånare finns. Vänta. Här har vi någon. What up? Hörrni, kom ut därifrån. Eller är det bara en person? Okej, det var en person. Du. Oh no, you don't. Där. Jag poppade deras hjul. Yeah! Där fick du. Och passa på att ta bilen här också. Nice. Det var stiligt. Och jag kan köra utan dick typ. Oh, här har vi en till polis. What's up? Nej. Och vänta. Det var en polis där bort också. Aj. Come on, man. Ni ska inte skjuta mig. Ni ska arrestera mig. Nu har vi dig. Tjena, polisgrabben. Nej. Låt min polare vara där.
Nej, du ska inte arrestera honom. Kom igen nu då. Nej. Så ska vi ta det nu. Yeah, yeah. Smaka med den. Åh, vänta, får jag åka med? Hallå? Han rävade lite drygt och bara lämnade mig i sticket. Nu är det kört för dig, polisen. Hur många skott tar du att skjuta ner någon? De faller inte. Det är så att det inte påverkar dem överhuvudtaget. Ja, det där var ju värdelöst. Jag kan skjuta ner mig i pistolen. Hörri, jag tror att vi har kollat in på det bästa av nya här i Jailbreaking. Glöm inte att lämna en like, prenumerera, så hörs vi imorgon.